Europas delar. Centraleuropa. Europa kan delas upp i fem delar. Västra Europa, Centraleuropa, Norra Europa, Östra Europa och Södra Europa. Vi ska i den här filmen titta närmare på Centraleuropa. Exakt vilka länder som hör till Centraleuropa, eller Mellaneuropa som det ibland kallas, kan tolkas lite olika. Men i den här filmen räknar vi 8 länder som geografiskt tillhör Centraleuropa. Tyskland, Polen, Tjeckien, Slovakien, Schweiz, Österrike, Ungern och det pyttelilla landet Liechtenstein. Vi börjar med att lära oss om regionens klimat och geografi. Till exempel att floderna ibland svämmar över och att befolkningen då måste evakueras. Sen tittar vi närmare på ländernas gemensamma historia. Vi lär oss också om olika naturresurser som finns i regionen. Och att bergen i Centraleuropa är populära turistmål. Till sist går vi igenom lite fakta kring varje land i Centraleuropa. Som att Tjeckien och Slovakien förr var ett land, Tjeckoslovakien. Och vi lär oss att i Österrike får du rösta när du fyllt 16 år. Allt detta och mycket mer ska vi undersöka i filmen om Centraleuropa.